Ja, det känns ju fantastiskt. Det är ju andra året som vi kör Almedalsloppet och förra året hade vi ungefär 200 år över 350 starka löpare. Så superkul. Varför arrangerar Skandia Almedalsloppet? Ja, men vi jobbar ju som sagt väldigt mycket med förebyggande hälsa och det gör faktiskt otroligt stor skillnad att röra på sig lite varje dag. Så allt ifrån elitidrottare har varit här men också de som bara vill vara vardagsmotionärer. Så det är en väldigt viktig pusselbit. Nej, men det ligger i linje med vad vi står för. Jag menar, vi har en stor hälso- och sjukvårdsförsäkringsaffär och det är viktigt att vi skickar budskap om vilka värderingar vi har. Till exempel här i trädgården som vi står i nu så har vi en alkoholfri zon, det är rökfritt. Då ligger det här loppet naturligtvis i linje med de värderingar vi har. Varför arrangerar Cancerfonden och Skandia ett hälsolopp? För både Cancerfonden och Skandia så är hälsa väldigt viktigt och vi vet att en tredjedel av all cancer kan förebyggas genom en hälsosammare livsstil. Skandia har samarbetat med Cancerfonden sedan 98 faktiskt, så att våra sparare har gett 130 miljoner till svensk cancerforskning. Så kändes helt naturligt nu när vi är huvudsponsorer till Cancerfonden också att faktiskt ge hela anmälningsavgiften till Cancerfonden just idag. Då har vi nummer 235. Jag tyckte det var fantastiskt, alltså. Det är så mycket glada människor och lite kul också för att det är som... ingen som har klagat på vädret. Det kom en liten regnskur där. Alla var väldigt positiva och tyckte att banan var extremt fin. Så att, härlig känsla.